Nästa är grupperar om. Det är jätteviktigt egentligen någon annan gång när ni har andra saker att göra. Göra med negativa är inte så lätt med när ni inte är vana att gruppera. Så x upphöjt till 2 blir det. Och sen har vi där med 3x. Och där med 4x. Och där med 12. Plus. Nästa. Har vi x upphöjt till 2. Negativ 6x. Positiv 2x. Och sen negativ 12. Okej. Ska vi ta bort parentesen. X upphöjt till 2. Den här blir 7x. Och därmed 12. Sen och därmed x upphöjt till 2. Den här blir negativ 4x. Minus 12. Och den här är 0. Så har vi 2x upphöjt till 2. Och den här blir, och därmed 3x.